Då ska vi titta lite på satser och satsdelar och göra en repetition av de vanligaste grammatiska termerna som är användbara när man pratar om just det. Och då är det ju det här med satsdelar. Alltså satsdelar, det handlar om när orden liksom lirar ihop och hur de tar olika roller och beroende på laguppställningen helt enkelt får olika positioner. Och därför kan ju samma ord vara olika satsdelar i olika satser. Så det handlar om relationer. Ja, då kanske vi måste börja med en av den här frågan om vad pratar vi om egentligen? Satser eller är inte det är samma sak som meningar? Ja, låt oss börja i den andra änden. Vad är en mening egentligen? Ja, det beror på om vi pratar om grafiskt eller grammatiskt. Därför att en grafisk mening den är väldigt enkel att känna igen. Den känns igen genom att den börjar med en stor bokstav, en versal och slutar med en punkt, utropstecken eller frågetecken. Och ja, nu pratar vi skriftspråk såklart. Det här räknar vi ut av oss själva när vi lyssnar på varandra. Men en grafisk mening, när man ser en mening, så är ju det här det som kännetecknar en mening. Och den kan alltså se ut på lite olika sätt. Ibland är det inte så lämpligt med ettordsmeningar till exempel, men i väldigt mycket skönlitterär framställning eller när man vill skapa särskilda effekter, då kan det vara alldeles fantastiskt lämpligt att ha ett, en mening med bara ett ord, en grafisk mening. Men talar vi grammatiskt så är en mening alltid en huvudsats med eventuella tillägg. Och en huvudsats, det är en sats som kan fungera nästan alltid som en självständig enhet som innehåller ett subjekt och det man kallar för ett finit verb. Um, och det här var ett finit verb, det talar jag om i den där filmen som handlar om ordklasser. Nåväl, jag äter påskgodis. Det är en typisk um, huvudsats. Också en sanning just nu. En bisats, uh, den fungerar oftast som en del av en större helhet. Uh, ja, när den då inte är en, en grafisk mening. Så att säga. Men en bisats, det är en satsdel, det är en del av en större helhet. Därför heter det bisats, därför att den kommer ihop med någonting, med en huvudsats nämligen, eller en del av en större, eh, ja, av en större helhet. Eh, jag äter påskgodis fast det inte är påsken. Där hänger ju fast det inte är påsken, det är en bisats. Eh, och den hänger ihop med, jag äter påskgodis. Och den kan ju inte stå för sig själv, fast det inte i påsken. Ja. Det kan den ju om man vill skönlitterärt poängtera någonting, men rent grammatiskt kan den inte det. Vi kommer återkomma till det här med huvudsatser och bisatser så småningom, men det vi egentligen skulle prata om nu, det var ju de här delarna. Ja, ja, bisats kunde ju vara en satsdel, men om vi tittar på, på de vanligaste satsdelarna så är det ju så att de alltså är en del av en sats och att man kan prata om dem som relationer. Och om ni tittar på nätet eller till exempel på den här övningssidan Lärka där man kan träna på både ordklasser och satsdelar. Där kan ni se att det kallas inte riktigt för satsdelar utan det kallas för relationer. Därför det är just det, vilken relation står det här ordet till något annat i en bestämd sats? Det är också så att det ofta är när det finns oenighet bland grammatiker och det finns det. Det är verkligen inte så att det här med att beskriva hur ord hänger ihop och hur det ska vara och hur det inte kan vara, att det är något rent självklart. Nej, därför att det beror på hur man ser på de här relationerna och de kan man ibland titta på på lite olika sätt. Det ska vi fundera över på lektionerna. Om vi tar de vanligaste satsdelarna så tror jag att de flesta känner igen åtminstone namnen på det här, predikat, subjekt och Objekt och då finns det två objekt, direkt objekt och indirekt objekt och adverbial. Ja, Fast en del protesterar nog och säger att hallå där! Jag vet faktiskt att det heter akkusativt objekt och dativ objekt. Det använder vi i tyskan. Det är så bra så. Och då säger jag att det är så bra så i, i tyskan. Ja, där man böjer i akkusativ och dativ. Men det var jättelänge sedan vi gjorde det i svenska. Medeltiden liksom. Så att I svensk grammatik så har man slutat använda de här begreppen som faktiskt användes när jag gick i skolan, jag ska erkänna det. Men i svensk grammatik numera så talar man om direkt objekt och indirekt objekt. Ja, om vi börjar från början, då börjar man med predikatet därför att det är så att man letar alltid efter predikatet först. Alltid, alltid, alltid. Titta på det jag skrivit där. Det är två grafiska meningar. Det är ingen grammatisk. Bara så ni vet. Ja, i alla fall, man letar efter predikatet först. Så att om vi nu har en mening som är Katarina äter påskgodis, då undrar man vad händer i den här satsen? Är det är någon som äter. Svaret på frågan, är predikatet. Så predikatet här är alltså äter. Nästa sak man frågar efter är subjektet. Och då frågar man alltså, vem, vad eller vilka? Plus predikatet som man redan har. Så i den här meningen, Katarina äter påskgodis, så vet vi att äter i predikatet. Vem, vad eller vilka äter? Det är Katarina. Och då vet man svaret, det är subjektet. Subjektet här är alltså Katarina. Sen kommer vi till det här med objekt. Och då är det så att man frågar vad, vem eller vilka, plus predikatet, plus subjektet. Och så får man ett svar. Då tittar vi här. Vad, vem eller vilka äter Katarina? Ja, vilken tur att det inte är vad eller vem. Eller jag menar vem eller vilka, utan det är vad. Eh, Katarina äter påskgodis. Påskgodis är alltså objektet. Och nu har jag satt direkt inom parentesar därför att när det bara finns ett objekt då är det alltid bara ett objekt. Då behöver man inte prata om direkt och indirekt objekt. Men ibland finns det två objekt. Titta på den här meningen, Katarina ger sina barn påskgodis. Då kan man ju säga att det här ger, det har liksom två objekt. Dels är det vad jag ger och dels är det vem jag ger. Och då säger man att det här vad jag ger, det är det direkta objektet. Men vem jag ger, det är det indirekta objektet. De som liksom får det här. Men ni ser, det är kopplat till själva verbet hur som helst. Så åt vad, vem eller vilka är frågan man ställer plus predikatet plus subjektet plus det direkta objektet som man har fått först. Och då är svaret indirekt objekt och det är bara när det finns ett indirekt objekt alltså, som man behöver skriva att det är ett direkt objekt. Nu är det här lite lurigt. För att man verkligen ska vara säker på att det är ett objekt att det inte är någon annan satsdel, för det kan det faktiskt vara, så måste man kunna byta ut det där objektet mot ett pronomen. Ett objekt är alltså alltid någon form av nominalisering, alltså någon form av substantivkoppling får man säga. Om det inte redan är ett pronomen då. För det kan vara, det kan vara en prepositionsfras eller det kan vara något lurt där. Om man tittar på den här meningen så är det jätteenkelt. Katarina ger dem det. Ja, men det går bra. Så att här är det faktiskt objekt. Det är indirekt och direkt objekt. Men hörni, det här är verkligen, verkligen överkurs. Och för nördar och jag börjar nästan känna mig som en, fastän jag inte gjorde det förut, så finns det en fantastisk film där det här förklaras. Det är en film som inte jag har gjort, utan som en grammatiklärare på universitetet i Göteborg som heter Maja Andersson har gjort. Jag länkar till den på bloggen och den är cool därför att det inte bara är, ah, det är ju inte bara grammatik, det är ju även Shakespeare med, fastän på ett roligt sätt. Underbart! Nåja, för oss som inte vill ha överkurs går vi vidare till Nästa som heter predikativ. Och Det handlar om att vissa verb, heter, kallas, blir och är är de vanligaste. Bara vara, heter kallas fick man rabbla när jag gick i skolan. De är ju lite sådär så att om man säger bara det, jag heter eller jag är. Jag har inte sagt något mer. Då blir det just sådär tyst och man säger då. De här verben behöver någonting som fyller ut och när jag gick i skolan så hette det här då just utfyllnad eller snarare predikatsfyllnad. Men tänk, det har man slutat med, utan nu kallar man det här för predikativ istället. Det är en bestämning till verbet som behöver lite hjälp. Alltså man kan ju inte bara säga att jag, jag kallas, utan man vill ju veta var det är jag kallas eller jag heter eller vad jag är. Religionsläraren i mig har lite synpunkter på det här sista. Ni vet kanske att i judendom så är jag är, det är det, som, det sättet som den ende eh, guden presenterar sig för Abraham. När Abraham undrar, vem är du? så säger, eh, Eller Moses säger eh, Gud det till. Jag är bara som ett namn, så att det räcker. Eh, ja, så att det kan nog finnas synpunkter på det där också. Men i grammatikens värld så räknas det som att det där är inte det där är inte tillräckligt. Gud skulle få bakläxa. Man måste ha ett predikativ. Och med predikativen är det ju också så där att det finns två subjektivt predikativ och objektivt predikativ. Oh. Ja, men Det är inte så svårt. Titta på det här. Jag heter Katarina. Ja, jag heter... Det är liksom inte... Det inser vi ju alla. Det behöver, behövs en utfyllnad och Katarina är det. Och vem är det som heter? Det är jag. Och vad är jag i den här satsen? Ja, det är subjekt. Men titta på den här. Brorsan kallar mig Katta. Ja. Det är ju då så att det är brorsan som är subjektet och som kallar mig Katta. Och man behöver det där kallar, kallar mig. Vad är det han kallar mig? Men det är ju inte brorsan som är Katta. Det skulle han bli väldigt irriterad över. Utan det är ju objektet här, mig, som får utfyllnaden eller predikativet. Så ett objektivt predikativ. Ja, också det här tycker jag tillhör relativ överkurs, vi kommer inte prata mycket om det, men det är bra att känna till. Det vi däremot kommer att prata riktigt mycket om på olika sätt, det är adverbial. Adverbial är ju otroligt viktiga, vi använder dem hela tiden därför att vi går inte bara omkring och säger Jag äter påskgodis, utan vi vill veta mycket mer om omständigheterna, hur äter du påskgodis, var då, när, hur mycket, varför gör du det? Eh, det är ju allt det här spännande med sakerna som händer och adverbialen svarar just på de här frågorna. Och då kan man dela in adverbialen på lite olika sätt och det beror då på vilken skola man tillhör när det gäller grammatiken. Antingen kan man säga så där att ja, man ska titta på vad det är för typ av ord som som det här adverbialet är uppbyggt av. Då kan man ta på stranden, då ser ni att det börjar med en preposition, alltså det är ett prepositionsadverbial, eller så kan man säga nej, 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 nej. Man delar naturligtvis in adverbialen efter vad de beskriver, om det är sättet eller rummet eller tiden eller graden eller orsaken. Och då är på stranden ett rumsadverbial, för det berättar var. Det spelar inte så stor roll tycker jag vilken uppdelning man har, bara man börjar fundera över adverbialen. För Det är det vi ska göra när vi ska prata om hur man varierar sitt språk. Variablen, variablen. Adverben är väldigt viktiga där, inte bara vilka man använder utan var i meningen man sätter dem. Sen finns det vissa adverbial som gäller precis hela satsen, som inte bara handlar om till exempel var jag äter påskgodis. Nämligen vid köksbordet. Eller när jag gör det. Det vill säga hela året. Eh, utan det finns kanske sådana som gäller då precis hela satsen, allting. Och sådana kallas för satsadverbial. Inte alltså, egentligen, kanske och några till. Och inte är ett lite speciellt satsadverbial. För det brukar man använda när man ska ta reda på om någonting är en huvudsats eller en bisats. Vilket kan vara bra att veta i olika sammanhang. Det är något som kallas för biffregeln men Va? Har du somnat? Det var tråkigt att höra. Ja, då får jag väl ta resten en annan gång. Det som handlar om hur man skiljer på huvudsatser och bisatser och lite om hur en sats är uppbyggd och hur man kan variera sitt språk på ett intressant sätt genom att variera uppbyggnaden. Ja, men det får vi väl ta nästa gång då. To be continued.